I dagens skattkammare ska vi titta närmare på krigarens rustning och vapen. I alla fall några delar av dem. Och jag tänkte börja med svärdet i västhögen. Där finns det inte jättemånga delar, utan det som vi har, det är toppen på ett svärd. Och som ni kan se så är det guld och så små fina röda stenar, granater. Som ni kan se så är allting smått, trasigt och förstört. Och det beror på att man brände allting i samband med begravningen. Och då blir det lite som ett pussel. Men det vi har av guld och granater är faktiskt toppen på svärdet. Det vill säga knappen högst upp som ger rätt balans. Som tur är så har vi liknande föremål bara 3 kilometer härifrån i Vallsjärv. Och de föremålen blev inte brända och förstörda. Så därmed så kan vi faktiskt se lite grann hur de olika föremålen i rustningen kan ha sett ut. Bland annat hade man väldigt fina hjälmar som skyddade både näsa och kindben. Man hade också stora sköldar. Och allt det här ville man ju ha med sig när man skulle resa till livet efter döden. Riktigt fina skatter. Tack för att ni tittade i dagens program och vi syns snart igen.